Superhero Squad, Hero Up! Kickstarta dina månader med nya coola avsnitt av Marvel's Superhero Squad. Iron Man behöver hjälp från alla sina vänner för att stoppa Dr. Dooms ondskefulla planer. Hur vågar han utmana Doom? Men med så många superkrafter under samma tak kan ibland bli svårt att komma överens. Snabbt och lugnt, gott folk. Helt nya Superhero Squad, måndag till fredag månader, klockan 17:30. Startar nu på måndag, bara på Disney XD.